Hej allihopa och välkommen tillbaka till min kanal. Idag så tänkte jag göra en två bästa video. Om ni inte vet vad det är så är det när man visar sina två bästa foundations, två bästa concealers, två bästa puder, ja ni fattar. Jag har inte tagit med alla kategorier, jag har bara tagit med de som jag brukar använda mest. Och detta kommer nog bli en väldigt lång video så jag tycker att vi kör igång primers direkt. Och då har vi först den här från Smashbox. Och det är deras Smashbox Photo Finish Foundation Primer Oil Free. Den ser ut så här och som ni ser så är den snart slut. Och det är min favorit så jag måste köpa en ny. Min nästa favoritprimer är från L'Oréal Paris och det är deras Lumi Magic Base Pure Light Primer. Det är en vit skimrig primer inuti och man kan välja att ta den liksom som en vanlig primer eller så kan man missa in i sin foundation. Men jag gillar ju både och för den funkar jättebra till allting. Så den här gillar jag jättemycket. Nästa sak har vi två bästa foundations och då är jag först den här och det är L'Oréal Paris The Foundation True Match och jag har i färgen Vanilla Rose. Här är den här foundationen som jag brukar använda i skolan just för att den är så lätt täckning, den är lätt att blanda ut och allt med den är bara bra och den kostar kanske typ 160 kronor eller något, jag vet inte. De har också väldigt bra färgval på denna så att det finns liksom varma och kalla, gula, rosa toner, alltså allting så att alla kan ha den här. Så yes! Nästa foundation är lite dyrare och den kommer från MAC och det är deras Pro Longwear SPF 10 Foundation och jag är i färgen NC15. Den här är väldigt tung på huden och den är full täckning så den här använder jag bara om jag ska typ på så här kalas eller där det ska hålla länge eller något så här finare tillfälle. Då använder jag den här. Men den är ganska dyr men det gör ingenting för den är bra. Nästa jag tänkte visa är två bästa concealers. Och då har jag först den här från MAC. Och det är deras Pro Longwear Concealer. Och den här har jag i färgen NC15. Den här kostar 180 kronor. Och den har en pump. Det som är dåligt med den här är att det kommer ut så fruktansvärt mycket. För man behöver så lite. Det kommer ut jättemycket. Men jag har en liten burk som jag pumpar i. Så det gör ingenting. Och den här är jättebra, den är fulltäckande och håller hela dagen. Nästa concealer är mycket, mycket billigare. Den här är från Maybelline New York och det är deras Fit Me Concealer och jag har i färgen 15. Den här concealer kostar 100 kronor och den är superbra. Det som jag använder till är under ögonen som ni såg i min video jag gjorde igår. Den här är jättebra, den är jättekrämig under ögonen och det är helt klart den bästa budgetconcealern. Så den här rekommenderar jag jättemycket. Nästa ska vi säga två bästa puder och då har jag ett high-end och ett budgetpuder. Det första som är det billiga pudret är från Rimmel London och det är deras Stay Matte Long Lasting Pressed Powder. Det här är super super bra. Jag har min, så mitt är transparent så att det är liksom ingen färg. Det här är min tredje och jag har nått pannan på den. Och det här är super bra. Det enda dåliga med den är att förpackningen är väldigt så här dålig så den är lätt att gå sönder, jag tappade mitt i golvet så det gick sönder. Det här är väldigt billigt, det kostar typ 80-90 kronor. Så yes! Mitt andra puder, som är då det dyra, det kommer från MAC och det är deras Prep & Prime som jag också använde i min video. Det här är en burk med laspuder i och det är den jag använder för att sätta min concealer och den ser ut liksom så här. Det är bara laspuder och det här är så här jättefint och tunt puder som jag kommer köpa om den här tar slut, att det här är mitt bästa puder jag har. Nu kommer vi till två bästa ögonbrynsprodukter. Den här produkten har jag inte här för att jag har tappat bort den. Och det är väldigt synd. Men jag kan visa den som jag har. Och det är Anastasias Dipbrow Pomade. Och den använder jag också i min video. Så det här är bara saker som jag använder hela tiden som liksom mina favoriter. Och jag har i färgen blond och den ser ut så här. Och det är en bara en så här gel gelé som jag använder. Ja, ni såg ju på min video. Den här vill den är dyr, den kostar typ 245 kronor. Och men alltså den är helt klart värt det. Min andra ögonbrynsprodukt som jag tyvärr inte har här är Benefits Gimme Brow och det är bara en så här spoolie med så här färg som man tar på ögonbrynen, ja ni vet den här lilla. Så det är jättesynd men jag ska köpa en ny för jag har rabatt på en sån på Sephora. Så jag ska köpa en ny. Två bästa bronzers och det här hade jag väldigt svårt att välja ut för jag har ganska många bronzers. Men jag till slut valde två och det första är Benefits Hoola Bronzer. Jag har kommit ganska långt och den här har jag på kinderna idag. Oj. Den här är jättebra
För det första, Benefit-förpackningen är riktigt gulliga. Den är matt, jättebra brun färg, inte för varm, inte för kall, helt perfekt. Så, den här älskar jag. Dessa bronzer är från The Body Shop och den ser ut så här. Och det är deras bronzing powder i light matte. Det jag gillar med det här är själva liksom formulan på det. Och det är matt och det är jättefint och det är ljust. Det gillar jag med det, att det är ljust. För att till oss som har ganska ljus hy så är det perfekt, för att det är väldigt många bronzer som är mörka och det här gillar jag för att det är så ljust. Så japp. Jag ska bestämma rouge. Och jag hade också lite svårt att välja ut där, för jag har jättemånga som jag gillar. Jag har ingen rouge som jag inte gillar. Men vi kan börja med den här och den är från NARS. Det här är min senaste rouge. Den ser ful ut om man tittar så här. Men om man tittar så här, den ser så brun ut. Det är en jättefin rosa neutral färg som är fin till varje dag. Och om man inte orkar använda rouge och bronzer kan man bara på ansiktet. NARS är väldigt dyrt, men jag tycker den är helt klart värt det. Och just det, färgen heter Madly och det var den jag använde i min video igår. Nu kommer vi till min absolut favorit rouge. Alltså ever. Det här är min all time favorite blush och den här tar jag med mig vart jag än ska gå om jag har smink. Den är från Benefit. Jag gillar Benefit. Och den är deras Coralista blush. Det är en peach färg, peach korall med fint skimmer i. Att jag passar bäst i skimriga rouge och där har ni den. Den är jättefin, den håller hur länge som helst, den luktar jättegott. Allt med den här är bara perfekt, även om den är lite dyr. Den är helt klart värt det. Så om ni gillar peach coral rouge, köp den här, den är så bra. Nu har vi kommit till två bästa ögonskuggspaletter. Det här hade jag har ganska många ögonskuggspaletter också, men jag hade inte så svårt att välja, för att de här två är helt överlägsna över alla andra. Vi kan börja med den första. Den är från The Balm. Och den heter Nude Tude. Sitt här. Inuti så ser den ut så här. Den har 12 stycken skuggor. Och de flesta är skimliga. Här är mina färger. Jag älskar skimliga ögonskuggor. Jag älskar allt som är skimligt gillar jag. Som ni kan se på mitt ansikte så är jag väldigt skimlig. Men i alla fall. Den ser ut så här. Pigmentet är super duper bra. Där har ni några... Swatches. Formulan är jättebra. De trillar inte under ögonen. De är perfekta. Det är bara ögonskuggor. Den här kanske kostar 300 kronor. Min nästa palett tror jag kommer bli min Holy Grail palett. Det här är min nyaste palett. Och den är också min dyraste palett. Den kommer från Too Faced. Och det är deras Chocolate Bar Palette. För det första kan vi kolla in Too Faced förpackningar. Alltså hur söt är inte den här. Färgerna ser ut så här och alla de färgerna är helt fantastiska. Färgerna har jättebra pigment, alla är jättelätt att blanda ut, det är den som jag har använt på mina ögon idag. Den är gjord på kakaopulver, så det är därför den luktar choklad, obviously. Men man kan göra så många olika looks med den och det är det som jag gillar med den. Nu har jag kommit till två bästa mascaror och jag ska inte babbla så mycket om dem för att den här videon är redan lång som den är. Men jag tänkte börja med den första och det var den jag använde i min video igår. Och det är den från Clinique och det är deras High Impact Mascara. Och jag har färgen 01 Black. Det här är den perfekta vardagliga mascaran. Jag får perfekt med längd, perfekt med volym. Inga klumpar. Den här är bara jättebra. Den är lite dyr men det är lugnt så. Om ni vill ha en superduper bra mascara, investera i den här. Min andra mascara är också en dyr mascara. Ta mig inte fel, det finns jättemånga bra drugstore mascaror. Men jag gillar de här två för de är bäst helt enkelt. Och den här är från Benefit och det är deras The Real Mascara. Och den här har jag haft i kanske ett år. Först den ser ut så här. Den har både PR där uppe och överallt. Så den är lätt att komma åt och den är nästan vattenfast. Alltså den är jättesvår att ta bort. Fransarna blir kolsvarta och den är bara hur bra som helst. Nu har jag kommit till sista kategorin som är två bästa läppstift. Och jag tänkte börja med det här. Och det här är från Max Factor och det är färgen 610 Angel Pink. Och det ser ut så här. Det är en superfin ljusrosa färg som är jättebra att använda vardagligen. Jag älskar formulan på Max Factors läppstift för de är så här krämiga, de smakar gott, de torkar inte ut läpparna, de här är bara bra. Sista läppstift som jag ska visa är från NARS och det är deras NARS Audacious Lipstick. Det här är färgen Raquel. Det är en
Alltså, kan vi börja med att kolla in förpackningen? Färgen ser ut så här. Den är, alltså, den är superfin. Formulan på de här läppstiften är superkrämiga. Håller hela dagen, återfuktar läpparna. Färgerna är otroliga. Alltså, allt med de här är bra. Det är lite dyr, lite minus, men det är så värt pengarna. Det här, jag kommer köpa om det här läppstiftet många, många gånger. Det här var denna videon. Hoppas ni gillade den, även om den blev väldigt, väldigt, väldigt lång. Så hoppas jag att ni gillade den ändå. Glöm inte att kommentera där nere med videoförslag som ni vill att jag ska göra. Gilla videon och tryck på prenumerera om ni vill se mina nästa videos. Hoppas ni har det bra, så hörs vi. Hej då!